Då är det för att med Ulrika på åklagaren då. Åklagaren börjar. Tack. Är du redo? Ja. Jag skulle vilja att du börjar med att berätta lite om hur du upplevde relationen mellan Johanna och Göran och Anki. Hon var alltid väldigt beroende av dem på alla sätt kan man säga. Och krävde väldigt mycket hjälp av dem. Hon hörde av sig när hon behövde hjälp med någonting eller pengar. Däremellan inte så mycket. Det var alltid problem med Johanna. Hon ringde alltid när hon hade problem. Och då skulle någon annan fixa det. Och det var mamma och pappa som skulle fixa det henne. Har det alltid varit så här eller något som har förändrats över tid? Jag tycker att det har blivit värre och värre. Hon har klarat sig rätt så bra. Till och med att hon lämnade Per, eller de skildes åt, Per Gamaelsson och Johanna. Efter det så känns det som att det eskalerat alla bekymmer och lögner. Och sista året var allra värst. Beskriv, vad är det för typ av bekymmer och vad är det för typ av lögner som det har varit fråga om? Hon hade ju aldrig pengar. Hon hade stora problem med sina barn. De hade drogproblem, två utav barna. Hon tyckte inte hon fick någon hjälp av samhället med barna. Hon försökte, sa hon, hjälpa David att få hjälp. Hon kunde inte boka någon tid, för hon fick ingen tid till honom. Det var problem med de männen hon träffade. De var psykopater, de flesta. Förutom Per och Magnus. Då var det fortfarande stabilt. Relativt stabilt. Men sen var det konstiga killar. Konstiga förhållanden. Mm. Hon levde ett väldigt struligt liv. Hon tog mycket fel beslut tycker jag i sitt liv. Hela tiden. Jag tyckte synd om henne. Ja, men du kan beskriva hur har din och Johannas relation varit under åren? Vi har ungefär fram till dess att hon separerade med Magnus har vi haft en bra relation. Och vi har haft roligt tillsammans. Uh-huh. Vi har umgås mycket med över familjerna. Vi har barn i ungefär samma åldrar. Vi har haft roligt och vi har umgås med familjerna. Vi har liksom gjort vårrullar tillsammans. Vi har bakat pepparkakor. Vi har druckit glögg. Gått på Halloween med barna. Trick or treat. Ja, men sånt som man gör. Det var alltid trevligt att laga mat ihop. Ja. Får jag fråga det? Bara, det är möjligt att jag har sagt någon gång. Men Magnus, var det han som hette Blomsterlund i efternamn? Ja, precis. Det är Magnus, ja. Mm. Så att, men sen tog det där ju slut kan man säga. Eller det var ett glesnade djur. När hon flyttade till stan. Från Per Gamaelsson. Och sen var det så försvann hon vissa helger vet jag. Och vår kommunikation glesnade där. Och hon berättade inte saker för mig. Mm. Hade hon samma typ av relation till både Anki som till Göran? Eller var det olika på något sätt? Ja, alltså pappa kunde ju aldrig säga nej till henne. Det visste hon ju om. Han ställde ju alltid upp. Oavsett om det var något problem med något barn så kom man faran och skulle hjälpa till med det. Var det pengar så var det alltid pappa som skulle fixa det. Det var ju pappa som jag upplevde att hon kunde styra. Hon kunde manipulera honom till att få den hjälp hon behövde. Mamma hjälpte också till mycket. Men kanske på ett lite annat sätt. Och mamma frågasatte. Ska vi verkligen? Om man ska klara sig själv. Och ska vi inte försöka att hon ska klara sig mer själv? Men nej, han klarade inte det. Han klarade inte att säga nej till henne. Mm.
Var det så ända till slutet? Ja, det var det. Mamma var väl den som först började inse att min syster är sjuk. Och att hon har ljugit väldigt mycket och manipulerat oss allihopa. Och det har hon nog gjort ett par år. Har hon nog insett det under ett par, tre år kanske. Jag kanske insåg det sista året och framförallt sista halvåret. Då började jag ställa kontrollfrågor. När jag fick reda på någonting. Mm. Och Göran då, har han insett det här någonting? Han, min pappa var en person med väldigt hög moral. Och etik och moral och stark integritet. Han hade ju hjälpt Johanna med den här lägenheten. För att rädda henne undan Aki. Mm. Och när hon sen kräver att hon ska sälja den här lägenheten som hon inte äger till mer än 5%. Då förstod han för första gången. För han tycker det här med vad som är rätt och fel, det har alltid varit jätteviktigt för honom. Man ska göra rätt för sig och det var en viktig, viktig punkt för honom. Och då tror jag han börjar liksom inse att nej, det står inte bra till här. Det här är inte bra. Och sen blev det liksom mer och mer. Och den här sexskandalen där spädde väl på. Mm. Så att i slutet så jag tror inte de hade så jättemycket kontakt i slutet. Det här, jag tror han tog ganska mycket avstånd. Jag tror inte han orkade känslomässigt. Han orkade inte mer för att Vad tyckte han om den här som du benämner som sexskandalen? Ja, han tyckte väl som oss alla att det var fruktansvärt att få se då, i hans fall sin dotter på en film på Kuriren. Mm. Visste du om det här som vi lyfte fram under sakframställaren att Johanna försökte förmå Julia att ta ansvaret för det som sker på den här filmen? Jag fick reda på det. Jag kan inte säga när jag fick reda på det. Men jag vet om det. Men jag kan inte svara om när jag fick reda på det. Nej, okay. Det är ingenting som ni har pratat om. Eller du och Göran har pratat om. Eller någonting sånt. Nej, nej. Nej. Det har jag inte gjort. Mm. Det kan ha varit Amanda som har berättat det för mig. Men jag ska låta det vara osagt. Ja. Om du då ska beskriva Johanna hur hon har varit framförallt under senaste tiden. Du har ju sagt här att hon ljuger och hon två gånger tror jag har sagt att hon är manipulativ. Alltså hur, beskriv närmare vad du menar med det. Ja, hon är jätteskicklig på att läsa människor. Och hon är väldigt, väldigt skicklig på att säga det vad man vill höra. Jag upplevde ju att det allt hon sa till mig, hon stöttade mig med olika saker, kanske när det gällde barn. Och jag kände liksom att fasik, det där är ju mitt i prick liksom. Så att jag tog ju hela betet liksom. Jag hade ju hela tiden Johanna, positiva Johanna glasögon på mig. Hon var ju min syster, hon är ju min syster. Mm. Så att jag tolkade ju liksom hela tiden allting hon sa till hennes favör. De här pojkarna till exempel som var med i den här sexskandalen. Jag trodde ju, jag satt ju i polisförhör på sommaren där. Och sa att de var med på det. Att jag kunde inte tänka mig att hon skulle utnyttja dem. Alltså jag var lurad ända in i det sista. För jag såg ju hela tiden till hennes behov. Men jag älskar ju henne. Det är min syster. Mm. Hon har ju liksom lurat mig. Hon har ju haft förmågan att visa sig vissa perioder jätteskör. Och brutit ihop och gråtit. Och sen i nästa stunder så har hon varit stark och då har man tänkt att ja, men hon måste ju vara stark för hon har 6 barn. Men det har varit många sådana tillfällen där hon liksom, där man har varit förundrad över att ena sekunden så är hon som en våt trasa och så nästa sekund så reser hon sig upp och liksom är superstark.
Men även där har jag liksom, har jag tolkat det till att hon måste för att klara av sitt liv. Mm. Vad kan du säga om hennes känslomässiga status? Eller vad kan man, förstår du vad jag menar? Mm. Förlåt. Hennes känslomässiga status, alltså hur du beskriver det här, att hon är skör, har brutit ihop och sen så är hon stark. Är det så som du tror att det har varit, eller är det här någonting annat som hon visar, eller är det äkta känslor? Nej, men jag uppfattar inte henne som att hon har känslor på det sättet som jag har till exempelvis. Jag tycker hon är väldigt kall och beräknande. Hon säger saker för att få vissa saker. Hon har en plan över sitt beteende. Hon har psykopatiska drag, skulle jag vilja kalla det. Hon kan koppla på gråt när hon tycker att det behövs. Hon har inga pengar till mat, säger hon. Och då är hon världens minsta och hon gråter. Och då får hon pengar av pappa till mat. Eller hyran eller någonting. Men sen kan hon åka till Systembolaget och handla kava för alltihopa. Eller färsk svensk hummer. Mm. Men hon använder våra känslor. För hon, det är som att hon speglar sig i oss. Och sen så använder hon det till att styra oss. Det är så jag uppfattat det. Jag förstår, vi har ju hört tidigare också att hon har fått en hel del ekonomisk hjälp av din mamma och pappa. Mm. Hur har du sett på det, att hon har fått massa pengar och hjälp med olika saker och ting? Ja, jag har ju tyckt synd om henne, för jag har ju inte trott att hon har haft några pengar. Det har ju visat sig att hon är väl den som har haft mest pengar av alla i hela familjen, inklusive min lön, pappas lön, mammas lön. Alla jag känner, det blir ingen som har haft sådana intäkter som hon har haft. Men jag har ju tyckt synd om henne. Jag har ju tänkt att hon har sin socionomlön, hon får ut 18 000, hur ska hon klara sig? Så jag har liksom tyckt synd om henne och tänkt att ja, men det är klart att hon ska få hjälp. Jag har inte... Sen har de ju också sagt att vi kommer se till att allting blir rättvist i slutändan. Så att jag har liksom inte lagt några värderingar i det där. Däremot så har jag sagt till min pappa vid något tillfälle... Eller vid några tillfällen att jag tycker det är fel att göra på det här sättet. Med omtanke om min syster. För jag tycker inte att man hjälper. Mm. Jag tycker att det är fel att göra. Så jag tycker man måste när man är 40 år kunna klara sig själv. Men han hade en enorm integritet. Så han ville inte lyssna på någon annan. Utan han tyckte själv att han gjorde som han ville med sina pengar. Men det var ju för att jag ville ju stötta honom till att hon skulle ta ett ansvar och få ett bättre liv. I och med att hon tog fel beslut hela tiden. Mm. Hur har du haft det under de här senaste åren? Har du haft det bra ställt ekonomiskt? Eller har du också haft behov av mer pengar? Jag har alltid klarat mig själv. När jag hade en låg lön så klarade jag mig själv. Och sen har jag haft bättre ställt och byggt upp mitt liv. Och tillsammans med min man. Vi har byggt upp ett bra liv. Jag har sett till att vi har skaffat oss utbildning båda två. Jag har drivit ett mycket framgångsrikt företag ihop med min pappa. Och som jag sålde, eller vi sålde 2011. Och fick ett stort kapitaltillskott. Så jag har aldrig haft några behov av någon hjälp. Och jag har aldrig frågat efter någon hjälp heller. Nej. När jag hade låga inkomster så sparade jag ändå pengar, för om jag ville göra en utlandssemester på sommaren så sparade jag. Då tog jag väl matlåda, enklare matlådor då, men jag ville ju göra den där resan. Så att vi har haft helt olika tänk när det gäller pengar. Mm. Det här, du var inne på att du och Göran drev, då det var ju Pearls for Girls som ni hade. Hur såg Johanna på det? Alltså, tyckte hon, ville hon också vara med på det här? Eller vad tyckte hon om att du och pappa så att säga, drev ett företag tillsammans? Jag upplevde aldrig att hon hade så fullt sjå med sitt barnaföde, alla sina barn, och det fanns liksom inget utrymme för henne att driva ett företag. Så det var ingenting som vi reflekterade över.
så. Det var inte riktigt svar på frågan kanske. Det där. Var det inte det? Vill hon vara med? Du får väl säga ja eller nej eller att du inte vet. Jag har aldrig fått den frågan av henne. Nej. Vi har ju pratat om, eller med Anki pratade om det här att hennes lägenhet blev uppsagd. Mm. Och även Davids lägenhet. Vad är din uppfattning? Varför blev det så? Ja, det är ju egentligen en lång kedja. Om man ska prata om Johannas lägenhet först då, så köptes ju den på fel grunder. Den köptes ju för att pappa blev lurad av min syster. För det första. Mm. Så redan där blev det ju fel. Och sen så eskalerade det hela när hon slängde ut sin son för att hon behövde rummet till de här placeringarna som var väldigt lukrativa. Så hon placerade ju ett par sådana flyktingbarn i Davids rum. Och det sprang afghaner fram och tillbaka där. Och det var alltid fullt med afghaner eller iranier eller vad det nu är. Ensamkommande i den där lägenheten. Och grannar klagade. Mamma och pappa var inte nöjda. De stod ju ansvariga för den där lägenheten. Så att det byggdes upp successivt. Det var ett missnöje från början. Det är som att han blev lurad till det. Men sen blev det ohållbart helt enkelt. Mm. Och det röktes hasch där. Vid något tillfälle vet jag att mamma berättade att de stod ute på balkongen och rökte hasch. Och det finns inte. Det finns inte. Och vi har ju sett att du har varit inblandad i en mail-konversation här med Johanna kring att hon blev uppsagd från lägenheten. Och det framgår då att hon inte tycker om det. Hur märkte man det, att hon inte var nöjd med det här beslutet från Anke och Görans sida? Nej, men alltså att jag tog avstånd från henne mer och mer, det var att alltid när vi träffades sista tiden så var det alltid att hon skulle komma. För första skulle hon alltid komma till mig på kvällen. Och då ville hon alltid ha vin. Och då efter ett tag så blev jag trött på det. Så försökte jag styra över att vi kanske kunde ta en fika på eftermiddagen. Men det ville hon aldrig. Och vid varje sånt tillfälle så skulle hon baktala mamma och pappa. På olika sätt. Och jag kände att jag vill inte ta ställning överhuvudtaget. Jag hade fullt med mitt liv och jag hade ju börjat tvivla på hennes uppgifter då också. Innan, något år innan kanske jag köpte mer utav det hon sa. Men då hade jag liksom börjat kontrollera det hon sa. Och jag insåg att jättemycket stämmer ju inte. Så att jag fasade ur henne i mitt liv kan man säga. Mm. För det blev inte trevligt. Det blev bara skitsnack. Men det kan vi ju se också, som vi pratade om igår på sakframställan, att när hon har fått mejl som gör henne upprörd så kan man se att hon har vidarebefordrat dem. Ofta både först till Julia, sen till Amanda och sen också till dig. Mm. Känner du igen det? Du har fått sån här mejl om saker som har upprört henne. Mm. Har du någon uppfattning om varför hon skickar dem till dig? Ja, men det är väl igen då att hon ville tala om hur dumma de var. Mm. Mot henne, hur orättvist det var. Och, ja. Mm. Vi har ju David också. Du var inne på att det var, eller jag sa att hans lägenhet också hade blivit uppsagd. Mm. Kan du säga någonting om Anki och Görans relation till David? De har ju alltid hjälpt honom. De har alltid liksom, Johanna har ju liksom hela tiden sagt ring till morfar. Liksom skyfflat över vuxenansvaret lite grann till morfar. Ring till morfar, han får hjälpa dig. Så det vart ju att det var ju morfar och mormor som fick göra de här praktiska sakerna som Johanna inte ville befatta sig med. Så de träffades väl inte jätteofta, men jag tror att när de träffades var väl när någonting praktiskt skulle fixas till David. Mm. Vad tror du David tyckte om sin morfar och mormor? Nej, jag tror att han... Jag tror han var jättetacksam att han fick den här hjälpen av någon, eftersom att hans mamma inte hjälpte honom med något och inte ens lät han bo kvar hemma fast han inte hade inkomst. Och så
så var han var ju utelämnad. Och klart att han var jättetacksam och glad att han fick hjälp av någon. Mm. Och morfar, eller min pappa, han pratade ju ofta med David om etik och moral. Och hur att man ska göra rätt för sig och så. Mm. Det här med att Anke och Göran bidrog ekonomiskt till Johanna. Var det någonting som skedde det någon förändring där? Eller var det så ända till slutet? Nej, jag tror att i och med den här lägenhetsgrejen där, att hon, det fanns ungefär ett övervärde på någon miljon för den lägenheten, och den tyckte hon att hon skulle ha. Och eftersom att det var ett sånt här svek där, så tror jag att jag fick en känsla av att då ledsnade pappa att nej, fy fasik, så där gör man in. Så där gör, det där är inte rakryggat liksom. Nu är det slut. Mm. Så jag tror att det var där på vårkanten som att han satt i den här foten då att nej, nu är det slut. Mm. Granliden då, det skulle ju säljas. Vet du någonting om vad Johanna tyckte om det? Jag vet att mamma har ju berättat att hon, Johanna, ville köpa Granliden. Mm. Och var det aktuellt? Nej, jag vet att då så berättade de ju att sådana fall så var de ju tvungna att göra lika till mig då. För hon hade ju inte de pengarna. Och då var de tvungna att ge lika till mig. Och den situationen, så mycket pengar hade de inte. De hade ju räknat med att göra mycket tillsammans under många, många år. Så att de ville ju inte tömma sina konton. Mm. Så jag tror att det föll på sin orimlighet. Hade de haft jättemycket pengar så hade de kanske kunnat fått det. Så kanske jag kunde ha fått de här 4-5 miljonerna. Mm. Men så var det inte. Nej. Har du hört eller känner du till någonting om sexuella övergrepp mot Johanna eller David? Ingenting. Absolut inte. Mm. Anki säger att Göran var alkoholist. Är det någonting som du håller med om eller har du någon annan uppfattning? Jo, min pappa hade ju den här sjukdomen som kallas alkoholism. Och den såg jag ju på nära håll. För vi reste ju jättemycket under många, många år tillsammans. Så han skötte ju alltid jobbet och så. Man kan säga att han hade kontroll över sin sjukdom, tycker jag. Så att han höll det kvällar. Men han fungerade ju jättebra på arbetstid och så jag upplevde liksom aldrig som något problem, utan det var hanterbart. Men visst drack han för mycket alkohol. Och hur blev han när han drack alkohol? Han blev trött och lite tjatig. Mm. Vi har också pratat här tidigare om Anke och Görans umgängeskrets, och då har det sagts att den har varit begränsad i stort sett till släkten. Mm. Håller du med om det eller har du någon annan uppfattning? Nej, jag håller med. Mm. Vi har också pratat om vanor. Eller Anke har ju berättat, som du har hört, om hur kvällarna brukar se ut. Mm. Och nu har ju du hört henne berätta om det, men är det någonting som du känner igen? Visste du om att det var på det sättet? Absolut, och jag kan ju bekräfta det. Jag har ju levt nära min mamma nu utomlands här i en europeisk storstad under ett antal månader under hösten här. Och ja, hon gick ju och la sig 9:30 varje kväll. Hon var jättetrött, somnade direkt. Så är det ju, absolut. Mm. Men innan då, du har levt så nära henne, så säga, visste du om att det var ungefär så här det brukar gå till på kvällarna hemma hos mamma och pappa? Absolut, för när vi bodde där så hade vi alltid gäststugan. Så vi visste ju, man vet ju alla rutiner om sina föräldrar, exakt, när de går och lägger sig. Så det var ju allmänt känt. Mm.
Tror att Johanna känner till dem? Absolut. Mm. Om vi ändå är inne på rutiner så där, vet du hur det brukar vara med ytterdörren på Granliden på en, när de går och lägger sig? Ja, jag är ganska säker på att den brukar vara låst. Och jag grundar det på att när vi bodde i gäststugan, så när mina barn vaknade så ville de gå in och kolla på TV. Och då fick de ju alltid väcka mamma och pappa, för det var ju låst. Så fick de ju alltid knacka på. Då kom ju pappa ner och öppnade då. Mm. Mm. Så det var ju, det var alltid låst. Vad jag minns. Mm. Mm. Och vi har pratat lite om nycklar också. Kunde du komma in på Granliden om du skulle dyka upp där utan att det var planerat? Ja, den här nyckeln har ju alltid legat under en liten plåtburk i, ja, sedan 99 till för något år sedan bara. Och det visste ju alla. Men sen har ju det förekommit fester och Johanna har ju inte skött sina åtaganden om hon har lånat stället. Utan det har ju varit sopor framme och kräftskal. Och det har varit kaos när de har kommit ut. Bryggan har varit, du vet, solstolar högt och lågt och dyner ute. Och, så då bestämde de att nu byter vi ställe. Och Johanna ska inte få komma dit själv. Så då bytte de ställe till ett proppskåp där de hängde nyckeln istället. Men det visste du om? Ja, jag visste om det. Mm. Johanna fick inte vara där själv. Nej. Då tror jag vi har kommit fram till den 3 augusti. Om jag inte minns fel så hade ni varit bortresta här innan. Ja. Innan den 3 augusti, när ni nyss kommit hem från någon semester. Vi var på Mallorca och kom hem natten mellan 2 och 3 augusti. Mm. Ganska sent där. Berätta sen, om vi då går över till den 3 augusti och sen mot kvällen där. Hade du någon kontakt med Alexander då? Ja, Alexander kom hem till oss på kvällen. Ganska sent. För han ville visa, han hade fått en sån här, jag tror det heter wayboard. Heter det wayboard, sån här som de åker med. Eller vad heter det, wayboard? Jag tror det. Sån här wayboard. Och mina killar hade också wayboard. Och där vi bor är det så bra så att man kan åka runt området. Det är inte så mycket trafik och så. Så då ville Alexander visa upp den här wayboarden för sina kusiner. För nu hade han också fått den. För James hade köpt sin tidigare. Och när han kommer då, 7:30 ungefär någonstans där, så frågade min äldsta pojke hur länge han skulle kunna få vara kvar då. För hur långt de skulle kunna åka och sådär. Ja, till 9 ungefär skulle jag komma. Jag skulle komma hem klockan 9. Men sen så får ju Alexander nästan direkt runt 8 tiden ett sms av sin mamma. Berätta Carl för mig. Och i det står det att du måste komma hem nu på en gång. För jag ska skjutsa Mohammed till Katrineholm. Och vi tyckte synd om Alex. För vi tänkte han har ju nyss kommit hit. Och det var sommar och det var fint väder. Och de hade roligt. Och vi tänkte ska han upp och passa tvillingarna nu. Slita honom från den här gemenskapen. Så jag tyckte så jäkla synd om han. Så in i den där lägenheten och passa tvillingarna. Han var ju bara 12 år. Mm. Hur långt från Johannas lägenhet bor ni eller bodde ni? Vi bor ju grannar. Mm. Det är några 100 meter. Kanske, kan det vara 200-400 meter? Jag är osäker. Mm. Hur långt det tar att gå om man säger så? 3-4 minuter kanske. Mm. Och de här uppgifterna om att han var tvungen att gå hem då för att Johanna skulle skjutsa Mohammed i Katrineholm. De förstod att du fick av din son Carl. Ja, det stämmer. De har inte du själv hört från Alexander, utan det har Carl berättat för dig. Ja, Carl har berättat det, för jag frågade varför han skulle gå hem och då så sa han att han hade fått det sms. Ja. När frågade du det? Det gjorde jag säkert direkt då. Mm.
Och vet du om han gick hem direkt eller om han, eller vet du när han lämnade? Han gick nog direkt då. Ja. Såg du det själv eller är det något som Carl har berättat? Carl kom nog in då. Ja. Ja. Och vet du vad klockan var då? Ja, men det måste ju varit runt 8. Mm. Mm. Gassem Hosini, är det något namn du känner eller någon person du känner igen? Ja, jag har ju efter det här hemska som hände så har jag ju stött på hans namn. Mm. Så innan det här hände så är det ingen person som du har hört talas om? Vad har du hört sen då? Jo, nu ska jag se. Det här var lite krångligt men jag ska försöka komma ihåg rätt nu. Det var så att Gassem bor ju hos Eva-Lena Malmsten eller Stett eller någonting sånt. Känner du henne eller? Nej, jag känner inte henne. Nej. Och hon har en son i samma ålder. Och den där sonen hade... Så samma ålder som? Som Gassem, ungefär. De är tonåringar. Äldre tonåringar. Och då hade Gassem berättat för den här sonen att han hade varit på fest och rökt hasch. Och då hade en vän till honom berättat att det var han som hade dödat pappa. Och hur har du fått de här uppgifterna till dig? De här uppgifterna har jag fått ifrån min moster. Mm. För hon har fått dem ifrån sin son. Mm. Och den här sonen då? Hur hade han fått uppgifterna, vet du det? Min mosters son. Mm. Från Gassem. Så hade han varit med vid det här tillfället och när? Nej, jag tror inte han. Jag är lite osäker på det här faktiskt. Mm. Jag har fått det berättat utav min moster. Mm. Så exakt om han var med då eller om han har fått det senare, det är jag inte. Men den här din mosters son, är han i ungefär samma ålder som Gassem och den här? Och han, vad jag förstår så umgås han med Eva-Lenas, Anna-Lenas, Malmstens son. Okej, så han är kompis med sonen. Ja, och sen har ju Gassem, när han flyttade till familjen så har väl han kommit in där. Mm. Som en del i kompiskretsen där. Mm. Och vad tänker du kring motiv för den här gärningen? Ja, det är ju pengar. Mm. Hon skulle bli utslängd från lägenheten. Granliden skulle säljas. Hon fick inga försäkringspengar. Hon hade inga pengar. Mm. Tack, då har jag inga fler frågor. Jag har frågor. Ja, tack. Jag har några frågor. Skulle vilja börja backa tillbaka till Alexander. Vi hörde ett ganska hjärtskärande telefonsamtal igår som spelades upp mellan honom och hans mamma. Hur mår han idag? Ja, Alexander har ju en pappa som är helt enastående, kan man säga. Som sätter Alexander är hans allt. Så att han har sett till att Alexander har haft att göra. Och fått mycket kärlek. Och sett till hans allra bästa. Och Alexander har även fått mycket stöd utav min familj, mina barn. Han känner att han alltid är välkommen att vara där vi är också. Så att jag tycker att Alexander... Alltså barn är barn och på något konstigt sätt så tycker jag att han
Han mår förhållandevis ganska bra, tycker jag. Han skrattar ibland och han är fortfarande rätt så lyhörd och sådär. Och man märker att han är... Han har viss osäkerhet och så och vill gärna höra vad man säger och man är runt omkring. Men nej, men han... Ja, det är fantastiskt. Han mår ganska bra. Han hade ju jätteångest första perioden efter det här har hänt. Då, och det lättade ju efter det att han tog beslutet att han skulle berätta sanningen. Först så var han ju ålagd av sin mamma att inte berätta sanningen utan att ge henne ett falskt alibi. Och ljuga för sin mammas skull. Och mamma är alltid mamma. Så att den här lilla pojken gick ju bar på det här ganska länge. Och hade ju, han mådde ju jätte dåligt och grät. Och, ursäkta, men är det här del i något förhörsschema eller bevisschema som målsägande beträder? Ja, jag tycker att det är väsentliga uppgifter som ska komma till tingsrätten. Så att han, när han sa själv... Han säger själv, när han väl bestämde sig för att berätta hur det var så var det som att ett sten föll från hans hjärta. Och han var jätteglad att han fick möjlighet att berätta det här. Att sanningen kom fram. Hur skulle du kunna beskriva din och Görans relation? Pappa och jag har ju haft relationer på olika nivåer kan man säga. Vi startade ju ett företag tillsammans. Som vi byggde upp och jobbade stenhårt under många, många år. Och då hade vi ju liksom en professionell relation på jobbet. Man säger, han hade sina bitar och jag hade mina bitar. Och vi litade alltid på att vi skötte våra bitar. Och jag tror att det var mycket det som var framgångskonceptet. Att det gick bra för oss. För att vi, ja, men det var som hand i handske. Vi hade en fantastisk relation. Och vi reste till Kina var sjätte vecka till exempelvis. Och... var på mässor många, många veckor per år. Försäljningsmässor. Och, ja, men vi har haft jättemycket roligt tillsammans. Vi har haft mycket jobb. Men det har alltid varit förknippat med mycket glädje. Och sen har jag såklart haft en privat relation också. Och det går ju ihop lite grann. Där, men han har ju alltid varit jättestolt över mina pojkar. Det är ju fina pojkar. Liksom. De sköter ju allting. Och det är fotbollskillar. Och de är ju, ja, men det är fina barn. Liksom. Så han har ju alltid... Han har alltid liksom funnits där och tyckt om och lyssnat på dem och man har berättat saker för dem och så. Han har pratat om dem, vet jag, inför andra människor och så. Hur reagerade du när dödsbudet kom? Ja, det var ju tidigt på morgonen, kanske runt 5:30 så ringde det på dörren. Och jag och Johan vaknade inte utan det var Carl som vaknade och väckte oss och sa, det står någon och plingar på dörren. Jaha, då tänker man direkt, vad är det nu liksom? Så Johan gick upp, min man, och öppnade dörren och så står det en uniformerad polis där utanför. Ja, det finns Ulrika Fosshagen här. Ja, men hon ligger och sover så du får komma tillbaka senare, säger han. Hon sover, det passar inte nu. Ja, men det går inte. Jag måste komma in nu då. Jaha. Ja, motvilligt så släppte han väl in honom. Och jag var ju så här. Jag hade ju någon sorts... Jag vet inte. Jag fick ju liksom så här någon försvarsmekanism. Så jag bara, men du kan inte komma in här. Du är själv. Du kan inte komma in. Du är ensam. Du får inte komma in här. Du måste vara två. Vart är ditt lägg? Jag reagerar jättemycket så. Du kan inte komma in här. Jag visste ju inte om han var polis eller inte. Det kan ju vara någon som är utklädd. Ja, man har sett kanske för mycket bäck. Jag vet inte. Men jag höll på att tjafsa med honom om det. Att du får inte komma in här. Och det var väl där kanske någon känsla. Att det var något som jag inte ville ha in i mitt hem. Så kom han hem i alla fall. Och så... Ja. Och så sa han att kan vi sätta oss. Och så satte vi oss. Då bara... Hon låg ur sina sängar. Och så tog han, jag tror han tog av sin mössa. Och så sa han att, ja, du förstår ju att det är någonting allvarligt som har hänt. Eftersom att jag är här. Ja.
Ja, det hände någonting fruktansvärt. Jag kommer inte ihåg exakt vad han sa, men det har hänt någonting fruktansvärt i alla fall. Och din far finns inte mer. Och då frågade jag direkt hur det var med mamma. Ja, då sa de ju att, då sa han att hon ligger på IVA. Lever hon? Ja, det är allvarligt. Hon ligger på IVA. Ja, jag måste få skjutsa upp mig på en gång till henne. Jag måste dit. Det går inte. För hon är anhållen för mord. Så då började jag tjata på honom att jag var tvungen att åka upp. Därför jag fick ju panik. Jag tänkte, pappa död. Mamma kanske aldrig mer får träffa. Jag måste i alla fall åka upp och visa mig. Och att jag finns för henne. Att jag kanske får se henne i alla fall en gång. Det fick jag inte. Nej, och så fick jag en oerhört kraftig reaktion. Som jag sen har fått lärt mig. Att det kallas sorggråt. Det är ett... Man gråter på ett sånt sätt som man inte, som egentligen inte är mänskligt. Utan det är något konstigt ljud som man... Nej, jag var helt chockad. Jag blev totalt chockad. Ja. Och sen... Så frågade jag honom, var det knivar? Ja, det var knivar, sa han. Och då visste jag att det var Johanna och Mohammed. Och att jag visste det, det var för att jag la ihop det här som hade hänt med de här pojkarna som Johanna hade sex med. Några veckor senare blev ju de misshandlade, bland annat knivar. Så det var den konklusionen jag tog där på morgonen. Hur har din familj och Anki mått och levt sedan den 3 augusti förra året? Ja, det är helt obeskrivligt det. Det har vi gått igenom där. Det hade det bara varit vi vuxna. Så kanske man hade kunnat hantera det. Men det är två barn med också som ska precis börja skolan efter ett par veckor. Och man får reda på ett par dagar efter det här att ni kan inte bo hemma hos er. Det är inte säkert. Ni måste flytta. Vi har bokat ett hotell till er. Plocka ihop lite kläder. Hur länge ska vi vara borta? Men plocka ihop lite. Ja, så plockar vi ihop lite och så transporterades vi runt utav de här säkerhetspolisen till, jag vet inte hur många hotell det var, men man stannade några dagar på varje hotell och sen ansågs det inte säkert. Fick man flytta till ett annat hotell, och jävla motell för någon motorväg. Och ja, och så höll vi på. Och barnen har öder, man visste inte vad man skulle säga liksom. De hade ju sin fotboll, så de lever för sin fotboll och sina kompisar i den där åldern. Och det var liksom, vi visste ju inte vad vi skulle säga till dem. Man fick ju bara försöka visa kärlek och kramas och sova tillsammans med dem. Och ja, nej, det var... Hur har du mått? Ja... Jag vill ha tillbaka mitt liv. Känner mig... Jag har liksom ingen energi. Jag har tömt ut all min energi. Jag har varit projektledare. Från det här hände till... Ja, nu. Fixat med allt. Av intyget från psykologer så framgår det att du har drabbats av posttraumatiskt stresssyndrom. Ja, jag har ju mycket rädsla. Jag bär larm när jag går på stan. Jag har polislarm. Jag sover inte. Jag drömmer mardrömmar. Jag tror när jag går upp på natten och kissar så tittar jag alltid. Då tror jag att det är någon som ska stå där med knivar. Och ja, där var det bättre. Man säger så. Mm.
Hur mår Anki rent fysiskt idag, mamma? Ja, hon tar ju mycket mediciner för olika... Tvingas ju ta väldigt mycket mediciner för olika åkommor. Och hon är ju otroligt stark och beundransvärd kvinna. Så att hon på något konstigt sätt så har hon liksom överlevt det här. Och vi har coachat varandra att vi ska försöka se liksom, det är någonting ljust varje dag. Man får titta på en vacker blomma och försöka hitta kraft i det. Eller en god måltid, hitta kraft i det. Och kramas jättemycket. Och försöka fokusera på att det finns mycket bra och vackert runt omkring oss också. Nu måste vi försöka vända våra blickar dit hela tiden. Har du fortfarande kontakt med psykologen? Psykolog och kurator. Innan jag avslutar här, är det någonting som du vill säga? Något du inte tycker har kommit fram? Nej, jag tror inte det. Hur ser du på framtiden? Det, vi tar ju liksom en dag i taget och... För mig är det viktigaste, alltså mina barn är ju det viktigaste liksom. Och så att jag har ju liksom helt fokuserat, sen vi kom hem till Sverige så har jag ju liksom helt fokuserat på dels mamma. Att hon ska äta och hon ska må bra. Och sen har jag liksom, all kraft har jag ju fokuserat på mina barn, att de ska få hålla på med sin fotboll. Att de ska fungera i skolan med kamrater och så. Så, men just nu så tar man ju liksom en dag i taget och man, ja, det jag tror det blir rätt så skönt när vi får ha våran minnesstund för pappa så att man kan börja sörja där ordentligt. De här kuratorer och psykologer säger det, att det är först när man gör det så blir det som ett avslut. Och rättegången är också en del av ett avslut. Då har man fått de avsluten, kan man börja bygga upp sig igen. Och börja fungera igen. Det är min förhoppning. Tack Ulrika. Jag har inga fler frågor. Nej, tack. Går det bra att vi fortsätter med försvarens frågor? Eller? Ja, vi får väl se. Gärde Sten. Ikes. Tänkte om du kunde berätta lite mer om Johanna, hur hon... Förlåt, nu uppfattade jag inte. Jo, jag tänkte om du kunde berätta lite mer om Johanna, hur hon var som person. Om vi kan gå lite längre. Hur hon var, eller? Ja, hur hon var som person. Tänkte gå lite längre bakåt i tiden, eller vad? Ja. Var det det du menar? Ja. Vilken tidsperiod tänker du på då? Om vi går några år tillbaka i tiden då. Ja. Hur, du har ju beskrivit. Ja, det. Borta alltså. Han blinkar inte och han andas inte. Bra fråga. Ja. Då gällde det Johanna. Hur hon var som person. Om vi går några år tillbaka i tiden. Mm. Jag skulle uppskatta om du specificerar ålder. Ja, bara ett par, 3, 4, 5 år tillbaks i tiden. Att om du kan beskriva hur hon var som person. Ja, jag tappade ju ganska mycket kontakt med henne när hon flyttade till stan. Våran kontakt urholkades väldigt då. Mm. Okay. Så det är tidigare då som ni har haft mer kontakt med barnen och så? Mm. Och hur, om du beskriver då när ni hade kontakt? Mm. Ja, då gjorde vi saker som systrar gör, som jag har berättat om här. Ja, men jag menar inte vad ni gör, utan hur hon var. Om du kan beskriva henne. Ja, jag uppfattade henne som, ja, som en vanlig syster. Mm. Hon sa ofta det jag ville höra, inser jag nu, men det insåg jag kanske inte då. Men det var ju aldrig liksom några konflikter oss emellan, utan hon... tyckte hon coachade mig och hon...
Ja, jag tyckte om min syster då. Jag tyckte vi alltid hade jättetrevligt. Och hon... Och hur var hon? Jag har förstått efteråt att det inte har varit den där riktigt samma bilden. Jag har ju förstått att eftersom att hon har de psykopatiska dragen. Jag har ju läst på rätt så mycket nu. Jag har haft möjlighet att läsa på rätt så mycket. Och... Ja, men jag undrar inte hur du ser på det idag. Utan hur du såg på henne då. Det var egentligen det som var min fråga. Ja. Och då upplevde jag henne som en vanlig syster. Men jag tittade backspegeln så inser jag att det inte var så. Men då uppfattade jag det. Och hur var hon med dina barn? Hon har alltid varit en bra moster. Mm. Du har ju hört din mamma berätta här om hur hon ser på Johanna, att hon inte har några känslor. Vad är din uppfattning? Jag uppfattar henne också väldigt känslokall. Mm. Jag tyckte det här samtalet som spelades upp med Alexander, jag skulle vilja säga att det symboliserar ganska mycket min bild av min syster, att hon stänger av när det passar henne. Och hon är vass när det passar henne. Hon är kärleksfull när det passar henne. Hon har grova psykopatiska drag. Och saknar empati. Du har ju fått den här frågan tidigare i polisförhör och beskrivit henne. Då har du inte varit så här hård i dina ord. Nej, jag minns inte exakt vad... Eftersom att jag nu är utsatt för posttraumatisk stress. Så minns jag inte alla detaljer jag har sagt. Men att hon har varit manipulativ och så. Det har jag kommit på under senaste året. Mm. Och sen har jag ju läst på om psykopater. Jag har ju pratat med psykologer, kuratorer. Jag har ju lärt mig jättemycket under den här resan. Om människor. Och då har jag ju förstått mycket mer än vad jag gjorde där den 3 augusti. Nej, men Ulrika, det är inte det frågan. Det har vi förstått det här. Men alltså, du beskrev ju hur du kände, hur du upplevde Johanna. Men du ändå tyckte att hon var en vanlig syster, som hon uttryckte det, va? Ja. Och då är försvararen lite inne på att du har, när du gjorde den beskrivningen så beskrev du nog kanske lite annorlunda än vad du har gjort i polisen. Det är det frågan gäller. Jaha, nej, jag minns inte riktigt vilken beskrivning. Ja, det här senaste året har varit ett töcken. Så att jag minns inte exakt vilken beskrivning jag gjorde av min syster då. Nej, men jag kan ju läsa för dig då. Det finns i dialogförhörpermen, målsägande vittnen, sidan 49. Mitt på sidan. Då skriver du, som du säger här idag, att du har ju tyckt om henne. Så säger du, hon har ju alltid varit jättefin mot mina pojkar. Och det är väl egentligen också vad du säger idag. Vilken perm läser vi nu? Dialogpermen som heter målsägande vittnen, en grön. Men vilket förhör är det? Sidan 49. Ja, men vilket förhör? Ja, 3 oktober. 3? Ja. Det står en manipulativ. Står det också? Ja. Ja. Då beskriver du att hon var kärleksfull och väldigt barnkär och så där. Är det något du minns? Nej, men det var hon som person. Ja. Eller hon visade den sidan. Det var så jag uppfattade henne. Innan jag insåg att hon hade psykopatiska drag så hade jag de glasögonen på mig. Hon visade sig kärleksfull. Hon visade sig coachande. Hon var alltid väldigt fin med mina barn. Mm. Och sen när du hördes i den andra delen så var du inne på att du tror att hon har ADHD. Jag tänkte, gör hon... Är hon så att hon gör mycket impulsiva resor och annat? Hon är en väldigt impulsiv person. Mm.
Sen börjar du berätta här om den här anmälan om sexuellt utnyttjande. Mm. Och att du hördes av polisen och trodde då att det inte, ja, att det var frivilligt som du säger. Mm. Men nu, har du kännedom om hur det gick med den anmälan? Om det fortfarande pågår eller om det är nedlagt? Nej, jag tror att barnen, de beräknades som vuxna så att det blev nog ingenting med den. Ja, nej, det lades ju ner ganska snabbt. Mm. Och att det inte fanns något utnyttjande i den delen. Så då förstår jag inte riktigt vad du menar att du skulle ha sagt fel. Kan du ta frågan en gång till? Mm. Du började att prata om det och att jag sa ju i förhör att hon inte hade utnyttjat. Att du pratar om att hon är manipulativ och att du då, som jag uppfattade dig, skulle ha sagt fel i förhör. Nej, jag är det inte det som stämmer då? Jag förstår fortfarande inte riktigt frågan. Nej. Då går vi tillbaka. Du beskriver här att Johanna är manipulativ. Mm. Mm. Och du säger att du till och med har varit på förhör och sagt att hon inte har utnyttjat. Nej, och jag är inte säker än idag att det var något stort utnyttjande heller. Det kan vara att de var... Jag har ingen bestämd uppfattning egentligen om det var vuxna människor eller om det var barn. Det var väl någon här som sa att han var 16 år och någon sa att han var 20 år. Mm. Så att... Jag förstod det ändå som att du menade att Johanna skulle ha manipulerat dig att berätta något som var felaktigt. Att jag har inte haft någon kontakt med Johanna innan polisförhöret. Nej. Så du har egentligen ingen kännedom om vad som har hänt i det ärendet? Jag har läst, jag har läst i tidningen, i Kuriren. Mm. Och då ringde jag upp min syster efter det. Okej. Okay. Sen sa du också här när det gällde motiv att jag och Johanna hade inga pengar. Men du sa strax innan att hon är väl den som har haft mest pengar. Under tiden, om man tittar på hennes kontoutdrag som har blivit redovisat noggrant här under den här perioden. Så har man ju sett att hon haft ett enormt inflöde av pengar över tid, med många, många år. Mm. Och det här är ju ingenting som vi har haft vetskap om i vår familj, utan jag har trott att hon har levt på en oerhört mager lön när det gäller att vara ensamstående mamma till 6 barn. Det är där jag grundar det på. Mm. Och men så var det ju inte, hon hade ju andra inkomster som hon inte delgivit oss. Nej, och under förra året så vad har du för kännedom om hennes företag, hur det gick? Det gick ju jättebra. Mm. Så hur menar du då att hon inte hade några pengar under förra året? Hon hade ju pengar från att hon startade sitt företag. Och det tror jag säkert att jag har sagt i polisförhör också. Mm. Jag har ju läst igenom mina förhör innan det här. Och då hade hon ju jättehöga inkomster. Mm. Hon har ju meddelat mig att första kvartalet där så... De gjorde väl en vinst på nästan 8 miljoner. 16 miljoner i omsättning. Det är fantastiskt. Jag är jätteglad för hennes skull. Hon äntligen hade hittat någonting som hon kunde bygga själv. Sen sa du här att du redan när du fick veta att det var knivar inblandade visste att det var Johanna, säger du här idag. Mm. Och när så har du ju inte riktigt uttryckt det tidigare, utan du har ju sagt att du då förstod att det var Mohammed, har du sagt. Men han var ju hennes verktyg. Mm. Och sen den här kopplingen till Johanna då, den har du dragit senare. Han var ju hennes verktyg som jag har förstått det, även under den polisutredning som fortfarande är levande när det gäller misshandeln av de här pojkarna som hon hade sex med. Men för den här uppgiften om att du tror att det är Johanna som ligger bakom, den har du ju inte meddelat tidigare i polisförhör. Är det någonting som du nu då har kommit fram till? Jag tror att jag har berört dig i polisförhör. Jag kommer inte ihåg exakt vad jag har sagt nu, men jag antar att jag har fått den frågan. Mm. Ja, och då pratar du om Mohammed. Och att Johanna skulle hålla i någon kniv, det
Det är helt osannolikt, utan hon har ju använt Johanna, eller hon har ju använt Mohammed som sitt redskap. Hon har ju styrt Mohammed till det här. Men att han skulle ha gjort det själv, det är ju helt perfekt. När det gäller dina föräldrars vanor, du sa att du kände till dem. Kan du berätta bara lite om tider och så, vad du känner till om när de vanligtvis går och lägger sig? Då menade jag inte nu, den senaste, inte efter den 3/8, utan fram till dess. Nej, men det är samma. Och då beskrev du nu att din mamma gått och lagt sig vid 9:30. Ja, hur var det med din pappa då? Ja, en liten stund efteråt. Mm. Har du någon uppfattning om hur lång tid efter? En liten stund, som då, ungefär som mamma sa innan här, någon kvart 20 minuter. Mm. Kanske någon halvtimme ibland. Mm. Jag vet inte på minuten, men ofta så kollar han ju på den här. Han kollade ju på alla Aktuellt och Rapport som fanns under hela kvällen. Och det kunde ju kanske ha hänt något sista kvarten där, så då ville han ju kolla på den sista också. Men efter det så gick han och la sig. Och hade de ibland kontakt med dig senare på kvällarna? Det hände säkert någon gång att de satt uppe. De kanske var någon fin sommarkväll och de dröjde kvar på bryggan möjligen eller så. Det kan säkert ha varit sådana tillfällen också. Men kan jag tänka mig. Det är inte orimligt, men det var ju ingenting som var vanemässigt. Sen det här om att du hade hört att Johanna var intresserad av Granliden. Mm. När skulle det ha varit i tiden? Ja, det var någon gång på våren där. Tidigt tror jag på våren. Mm. Vintervår. Mm. Mm. Och nyckeln ut till Granliden berättade om att den hade flyttats. Vet du när det var? Jag tror att det var det här året. Mm. För du sa att den hade varit på samma ställe från 99 tills för några år sedan. Nej, men antingen hörde du fel eller så också uttryckte jag mig fel. För att det här var någonting som hände alldeles nyligen, senaste året. Möjligen, jag tror att det var senaste året. Det kan vara sen sommaråret innan med. Men troligen sista sommaren. Det var då som sveket gick upp för min pappa. Och kan du beskriva din pappas relation, om du kan jämföra relationen gentemot dig och Johanna? Ja, det var ju totalt olika relationer. Jag hade ju en vuxen relation till min pappa. Hon krävde ju bara hjälp och ställde sig ju beroende till honom när det gällde allt egentligen. Hon hade ju ingen vuxenrelation. Och hade din pappa någon favorit? Nej, det skulle jag inte vilja säga. Nej. Ser du det på det sättet nu? Eller? Du har ju berättat om det här i polisförhör, det är därför jag frågar dig. Minns du vad du har sagt då? Favorit, då får jag fråga dig, vad menar du med favorit? Ja, om din pappa favoriserade någon av er syskon. Vi hade olika relationer. Vi hade otroligt olika relationer. Jag hade en professionell relation med min pappa. Vi kunde prata om allt. Ofta affärer och så. Och han var väldigt svag för min syster. Jag kan väl säga, uttrycka mig så. Han var jättesvag hon var inte sen att utnyttja det, kan jag säga. Och sen det kanske man kallade att ja, hon kanske gjorde sig själv till favorit då. Vad menas med favorit, sa du? För mig är väl i alla fall en favorit någon som man tycker mer om än den andra. Jag vet inte riktigt vad som menas med frågan där. Men... Nej, men jag tror att han älskade oss båda lika mycket. Ja, du har sagt vid ett par i ett par förhör om att din pappa favoriserade Johanna. Ja, det kanske när det gäller pengar och så då. Kanske var det jag avsåg att det var... Att jag frågade aldrig efter några pengar. Kanske uppfattade det så då att när det gällde pengar och resurser så... Ja, då kanske han favoriserade henne.
Men jag vet att hade jag bett honom om någonting så vet jag ju att jag hade ju fått hjälp alla dagar i veckan. Ja, jag stannar där men skulle behöva åka ner och prata med Johanna bara. Det är en paus. Nu så, ytterligare frågor då. Ja, då var det under förra sommaren om du och din familj hade planer på att flytta. Vi har under många år sökt ett sommarhus eller något som vi ska bo senare när barn har flyttat ut och så. Men vi är lite så här hemnetnördar. Så vi längtar alltid till havet, Johan och jag. Så att vi, just förra sommaren så var vi nere i Höganäs under en helg och tittade på ett ställe faktiskt som vi hade tänkt att initialt ha som sommarhus. Och sen när barna började gymnasiet eller eventuellt kanske senare ändå flytta ner. Okej. Okay. Och sen... Har du kontakt med Julia och David nu? Nu? Mm. Nej, de har sagt att de inte vill ha någon kontakt ännu. Mm. Okej, okay, tack. Du skrev det du sa nyss. Men Julia och David, har de meddelat att de inte vill ha kontakt med dig? Ja, det har de gjort. Ja. Stäng inspelningen då.